Jag skulle alltså ha kjol i skolan och när jag går ut i bussen så vill jag fort ut i bussen. Och då tänkte jag inte efter så mycket att jag hade kjol. Och då tog jag bara min väska snabbt för att jag vill fort ut i bussen och det är så mycket folk. Och då tydligen så fastnade min kjol i väskan. Och så gick jag hela vägen in till skolan, förbi alla människor och alla skåp och allting. Kom fram till mina kompisar, hälsade på dem. Och sen när jag ska gå tillbaka till mitt skåp och lämna mina saker, så började de skrika och bara Elin, nej! Ah! Jättemycket så. Jag typ, shit, har det hänt något? Och de bara pekar och bara, va? Alltså, vad gör ni? Jag typ, vad gör ni? Och då så hade min kjol fastnat upp i min väska. Så jag visar hela min rumpa för alla människor som går omkring. Och eftersom att jag var först ute i bussen så var det ju jättemånga av mina kompisar som såg det. Och jag frågade vissa av mina kompisar, alltså märkte ni någonting i morse? Eller de typ, oh ja, det gjorde vi. Och det var min epic fail.